Hej, det är vi som är kulturens ABC. Jag heter Kajsa Stina Forsberg och jag arbetar som skådespelare, frilansande skådespelare. Och den vackra damen bredvid mig heter Cecilia Suhaid Gustafsson och jobbar på Atalante, som är en scen för dans, kan man säga. Dans och... Mer? Mer. Nej, men vi är väl en samtids... En gästspelscen. En scen för samtidskonst. Och 2012 så... Ja, vi har ju känt varandra jättelänge. Men 2012 så bestämde vi oss för att starta en podcast. Som heter då Kulturens ABC. Själva syftet med podcasten för oss var väldigt mycket när man arbetar i kulturbranschen så kan, och i olika projekt, så kan man finna väldigt mycket ett behov av att kanske uttrycka frustration och uttrycka alltså berätta om arbetsvillkoren att jobba inom kulturbranschen och också svårigheterna att få betalt, etc, etc. Och för oss var det viktigt att börja kunna hitta ett forum att ventilera sådana saker, eftersom vi båda har varit ute och frilansat i perioder. Man stöter på allt ifrån att jobba med konstiga festivaler där man helt plötsligt inte fick något betalt, eller att man helt plötsligt står på någon åker och ska göra en performance, etc. Så att då ringde jag upp Kajsa och sa att jag verkligen tyckte vi skulle starta en podcast. För att vi pratade varje dag med varandra ändå. Så då tänkte vi att varför gör vi inte en podcast av det istället? Så kan vi också ha kontroll på våra historier och kunna göra det själv. Så det kändes väldigt viktigt. Mm. Och när vi började med den här podcasten så var det ju också... Ja, man kan ju inte säga att det var i... när podcast var helt nytt. Men vi hade lyssnat bägge två på olika podcast och vi insåg att det var väldigt mycket män som fick utrymme och som tog sig det utrymmet. Ja, köpa gött. Och då tänkte vi att det gör ju vi varje dag, så att why not? Och även ta upp den här problematiken som du pratade om också, att det blir ett forum för oss frilansare, oss kulturarbetare. Det är... Man vet ju hur kulturlivet i Sverige idag ser ut. Och där behövs det ju lite avlastning och lite peppning och hjälp för varandra. Så att det är ju mycket det som vi har inriktat oss på också. Jag tror också för vår del så när vi startade så var vi också väldigt noga med att vi ville att det skulle vara en väldigt privat podcast. Att det inte... skulle vara en ganska allmängiltig, eller att det skulle vara en podcast som var lite halvpersonlig, utan för oss var det väldigt viktigt att den skulle vara privat från början, att man skulle kunna få möta oss i, ja, men allt ifrån svårigheter, vad händer när man har varit ute att jobba längre tid, hur man mår, allt ifrån att göra projekt där man aldrig fick något kulturstöd för och vad det gör med en psyke när man jobbar nätterna igenom. Så för oss var det viktigt att podden skulle vara just privat. Mm. Och det gjorde också att på ett ganska tidigt stadium tog vi ett beslut att vi inte skulle till exempel ha sponsorer och liknande, just för att inte känna oss kvävda av att inte kunna säga vad vi ville. Och nu har vi gjort den i 2 år och vi har gjort 50 avsnitt. Vi har haft gäster, vi har haft Gudrun Schyman någon gång som pratade hos oss. Vi har haft Vänsterpartiets gruppledare Hans Linde hos oss. Vi har haft lyssnare som har varit gäster. Så jag tänker att ja, vi får väl göra 50 avsnitt till. Så får vi se vart vi hamnar efter det. Så oss kan man hitta på Kulturens ABC. Googla. Man kan googla om vi har en Facebook-sida där vi är väldigt aktiva.